Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där som. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där som. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där som. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där som. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där som. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där som. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där som. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där som. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där som. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Vad är det för utrustning han snackar om?
Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där antar jag. Verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det du. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där. Alltså det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Va? Vadå bra? Vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och så slappnar de av på vaksamhet. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt.